Jag har varit inne i stan idag, hela dagen. När jag åkte, jag ska kolla. Jag åkte klockan 9 och jag kom hem för en timme sen. Så jag har varit inne i stan hela dagen. Och ja, jag har köpt lite grejer till skolavslutningen, för jag ska på slutning snart tisdag. Ja, så jag köpte lite grejer och ja, jag är nöjd av det jag har. Ja. Ja, men jag kommer visa. Så har jag fått lite grejer. Så funkar det. Alltså, jag fyller ju år snart, så ja. Och jag har fått presenter av min mamma och min mormor. Hon har skickat en present till mig och så. Min mamma och pappa, de var inne i stan igår och de köpte en present åt mig. Och jag fick en liten grann i förväg. Eftersom att jag ska bort på lovet. Jag ska på ridläge. Så ja, det är kul. Alltså det är på samma ridläge jag var förut. Ja. Men jag tänkte börja visa dem nu. Jag ska bara hoppa av min säng. Eller så. det första jag köpte idag. Det var en tröja som jag är sjukt nöjd över. Alltså den är så här kort. Men det är inte något som jag köpt. Som är såhär kort och det är så här och vad är det? Och så måste jag hoppa av en tröja. Jag fick på min tröja som jag har haft på mig idag. Så, jag vill visa den. Så här. Nej, nej, den är kort. Men sen köpte jag en till sak idag. Ja, jag har haft det på mig idag. Det är en grej från Maybelline, New York. Det är lipgloss. Och det är en glittrig lipstick med en stopp. Och det smakar faktiskt lite grann också. Det smakar också. Men det är så här godis. Det är, alltså det luktar som polkagris. Så här ser jag nu. Och ja. Jag kan visa mina formen. Och ja. Det här blir en slash för mig. Och sen så köpte jag min. Jo, det här lignar också. Jag kan visa hur jag såg ut idag. Och jag detta linne köpte jag idag. Det är väldigt enkel och svart. Så, ja. Den är väldigt, ja, nu har jag en stor i vägen. Den är väldigt lång, så såg de här byxorna. Det är så här, det är fickor. Men här bak så finns det två fickor. Ja, och det är de här min mamma köpte. Och de är så här, vänta. De är så här, låg ner till. Men jag är nöjd över dem. Nej, vänta, jag ska bara hämta mina andra byxor. Här är de. De är mörkblåa. De är mörkblåa. De är. ja.
Och de här fick jag av min mormor. Och ja. Jag är lite nöjd över dem. Men, så. De är väldigt lång ner till. Och jag gillar ju det. Men jag håller för tiden på dem. Så är det så här. Ljus här. Det är så att det är helt långa. Jag provar dem igår. Och de har kommit från pappa. Och de har inte sina som har på mig. De kommer från. Jag vet inte vad de har. Men det är för mig. Det här linjen kostar 15 kronor. 15 kronor kostar den här. Denna tröja. Och denna tröja. Denna tröja. Kostar 25 kronor. Och BLV. Och den kommer från Kappal. Och det är sjukt nöjd över den. Det är så här långt ner till här. Jag kan visa att mina honom skivar här. Och detta ska jag ha på skolfoto. Ja. Så här ser det ut. Och ja. Det är så här låg här. Och det gillar jag. Det är mina här. Som jag gillar. Som jag har lyssnat så. Det gillar jag också. Men ja. Jag fick ha ett skolfotot. Ja, jag är lite helt. Så. Så. Det ser ut. Det ser ut så för mig. Nej, så på tågen. Det var inte så bra. Jag filmat min dag och det tidigare. Men ja, det är materialet som jag ska se tidigare. Och det är så här fluffigt. Så ja, det är väldigt snyggt. Och den här byxorna tänkte jag ha. Jag tänkte ha de här på byxorna. Till detta. Den här outfit. Och sen så köpte jag lite godis och ja, det finns lite mer nere. Lördagsmiss, lördag. Jag köpte såna här armband, jag har ett till. Min lillebror gillar inte den, så jag fick den. Ja, så jag har lite mycket. Väldigt mycket nu, här ser det nu. Och ja, det är väldigt så här fint och jag fick ha det på skolan. Eftersom att min skola så får man äta godis. Och det dämpar jag. Så jag gillar socker. Så ja, jag ska bara ta med den här tröjan. ja. Det bästa med de här grejerna är att ja, de var billiga och det var inte billigt. Ja, de är ju faktiskt för de här sakerna. Så ja. Denna är jag sjukt nöjd över. Den här är nummer 160. Crossing sand. Här är det. Och det är så här ljus. Det är så här glittrigt. Som nog ser att det är väldigt glittrigt. Och det där. Det är liksom. Luktar och den kommer från morgon. Och jag har det på mig och jag är sjukt, alltså jag älskar det. Och det luktar sjukt gott.
Fast jag skulle vilja äta den här, men nej. Nej, jag tror inte det. Men alltså, den luktar jättegott. Och det bästa med den här är att... Vänta, jag ska bara sätta mig och åka stort. Jag har tränat mina ben eftersom att jag rör mig väldigt mycket nu. Det bästa med den här är att den håller väldigt länge. Och att den är väldigt så här, mycket pigment. Alltså glittrigt. Det är väldigt, väldigt mycket glittrigt. Och det ser ut som genomskinligt. Men det är inte riktigt vitt. Eller ja. Alltså, om jag ska ge mig betyg så blir det, om man säger 1-10, så blir det nog 10. Eftersom att doften, den gör mig sugen på att äta den. Och den är så här väldigt mycket pigment och den håller väldigt länge. Den är väldigt bra, den är inte kladdig. Så här, vissa glans, då blir det så här strån här emellan munnen. Och det gillar jag absolut inte. Men den här, man kan äta hur mycket man vill. Den är inte hur mycket man vill. Men det som jag inte tycker är väldigt bra om, det är den där lilla grejen här. Här, alltså den har så här en tid så. Och jag var på en affär idag. Köpte den här. Och jag tänkte ha den här till skolfotot. Och de där kläderna. Men jag hittade också en mascara. Men jag fick inte den eftersom det kostade mycket. Kostade 139. Ja. Nej. Vänta, jag ska skriva så. Alltså jag var sjukt nöjd över den. Och kläderna. Så alltså, jag köpte en tid. Vänta, jag ska hämta den. Och den var sjukt gott också. Så. Alltså jag vet inte om det är för killar eller tjejer, men alltså. Men alltså. Men alltså. Jag tycker att det passar mig och. Ja. Då köpte jag den här. Axe. Ja, jag vet. Axe. Det luktar jättegott. Men alltså jag vet inte varför det står så, och så står det body splash. Nej, body spray. Det står det här också, for here. Ja, varför står det? Det luktar ju helt gott och... Alltså det luktar som... Alltså det luktar... Hungrigt och ja. Alltså jag tycker det passar mig för att jag är ju sportig och ja. Jag gillar sommaren och ja. Men nu är det kallt. Det är jättekallt. Så har jag blåmärken här på armen. Så blir det lite. Jag fick spela på mig. Alltså. Ja, men. Jo, jag fick i munnen. Okej, min lillebror han köpte också en sån här, fast en annan köpte. Han köpte en brun. Och jag köpte den här. Den var min typ
min stil och jag gillar vis och rosa. Och jag gillar ax och det är bra. Alltså, det sitter kvar länge tycker jag. Alltså, ja. förlåt att det här är lite lång, men jag fick hämta, gå tillbaka, hämta. Sen så sitter vi en till sak och det är en tvål som jag ska ha på YouTube-en. Den är rasad. Troligtvis. eftersom jag inte får köpa den här shampoo-sprayen. Min pappa och som att han är utbildad till, alltså han har typ parfymer, shampoo, balsam, inpackning, hårfärg, eller inte direkt min typ såhär läppstil och sånt där, och läppglansen. Han är utbildad för det, så ja. Ja, men det var det jag tänkte säga. Och det här är det jag skulle som ni vet. Då så köpte jag de här armhängarna. Det är små hjärtan. Som ni får nu. Och ja. Vi har lördagsmys och lördagar och lyckat att gå dit. Det är jättekul. Ja, men vi ser väl hej då, så ja, det var det jag skulle säga. Ja, det var det. Men ja, är det så länge, så jag försöker göra en video mer. Kanske inte idag, kanske imorgon. Ja. Men jag kanske kan göra så typ i morgon rutin för ja, typ i morgon rutin eller. Men jag ska fråga min mamma och pappa om jag kan göra ett stjärnträff och det är kul. Och det är ett stjärnträff. Men ja, hej då, så hörs vi i någon annan video. Hej då!